Håkan här. Och Helena här. Femte coaching. Kändes som det var dags att göra en video nu när vi sitter här uppe vid din stuga. I stillheten. En helt fantastisk plats. Det enda som hörs är fåglar. Och ett ämne som jag tycker är intressant att lyfta och påminna sig om, det är det här med att reagera och respondera. För mig är det oerhört centrala nycklar i att börja verkligen bemästra tankens kraft och attraktionslagen. Jag tror att du håller med mig. Absolut. Vi brukar ju beskriva det här och illustrera det när vi ritar de här två cirklarna. Ni som har sett våra föreläsningar och kurser eller varit med oss i något sammanhang har ju sett bilden som vi alltid ritar med den här. En streckgubbe och två cirklar. Och vi brukar ju alltid påminna om och uppmana till att börja tänka på vad man tänker och använda förmågan att träna upp förmågan att välja tankar, perspektiv och förhållningssätt till saker och ting. För ni vet, det vi ger fokus och näring till, det är ju det vi börjar skapa mer av. Det är där vi attraherar och manifesterar. Så villcirkeln som vi pratar om, det handlar om att gå från att i allt mindre utsträckning reagera på saker och ting som sker. Han sa det, hon sa det, det där händer där, det där händer där. Och så låter vi yttre omständigheter och andra människor styra mitt tänkande, mina känslor och den energi som jag håller. Och det här brukar vi kalla för att reagera. Och om vi istället kan hitta in närmare och närmare till vårt eget lugn och våran balans. Kanske ta ett och två djupa andetag och landa och känna, hur skulle jag kunna respondera på det här? Ibland ska vi kanske egentligen bara flytta fokus från dit vi har råkat hamna. Och ibland så handlar det om att möta det, men med ett balanserat, önskat förhållningssätt och perspektiv. Det finns alltid ett positivt perspektiv att hitta. Fast ibland kan det vara lite svårt, men absolut. Finns det ett negativt perspektiv så finns det ett positivt. För det finns alltid två sidor. Men ibland kan det positiva komma senare i livet. Det kan vara svårt att se det just i stunden. Jag hade ju lite svårt att se något positivt av att för ett antal år sedan smacka stenhårt rakt in i väggen. Någonstans har jag alltid ändå haft med mig så starkt att det finns en gåva i allt. Det finns en mening med allt. Och trots den där perioden när allt var helt kolsvart och inte alls kul, så kände jag att det finns ju någon gåva med allt, det finns en mening med allt. Men jag kände det ju absolut inte då. Och idag är jag ju faktiskt uppriktigt väldigt tacksam för att det där hände. Det har gett mig väldigt mycket med perspektiv. Precis. Det är lätt att sitta och tänka på sådana här harmoniska saker på den här platsen. Precis. Nu ska inte jag visa runt här, för det är lite byggarbetsplats här. Ja, det visar den fina sidan. Ja, det är inte så man gör på sociala medier. Ja, exakt. Ut mot vattnet här är det helt fantastiskt. Det är en enormt fin kvällssol här över sjön. När man är här. Det var väl det vi skulle säga. Eller hade Nu var det så här. En sak till. Ett verktyg. För jag gjorde en av mina första videos med typ sämsta kvaliteten ever. Gjorde jag, tror jag, här nere på den här bryggan. När jag berättade om 2-5-an, vilket jag berättade om ganska frekvent. Men det är ett sätt att faktiskt hjälpa sig själv att bli bättre och bättre, att lättare och lättare gå från att reagera till att respondera. Och det är en övning som ni kan ta med nu inför, kanske om ni har lite ledighet och midsommar, och för att inte hamna i de här triggade situationerna lika lätt, utan ta tillbaka kraften. Så 2-5-an, den övningen, den handlar om att flera gånger under dagen stanna upp, ta ett djupt andetag. Gör det tillsammans med mig nu. Är du med också? Andas in. Håll andan. Och sen andas vi ut i 2-5 sekunder. Släpp tankarna. Bara någon sekund. Så. Med det djupa andetaget har vi lyckats komma in i ett kort neutralt läge och gett oss själv möjlighet att ta tillbaka kraften, välja fokus och perspektiv. Så gör 2-5-an.
ta med den som övning om det känns som att det är något som passar dig. Japp. Det var det. Det var alldeles. Ha det bra. Glad midsommar. Ha det så gott. Glad midsommar. Hej då. Hej då. Ching. Ching. Puss.